Alltså Linnea tror jag kommer välja en tjej faktiskt. Även fast det har varit väldigt mycket så här piece of power hit och dit. Men jag tror att Alex påverkar henne för mycket. För att hon är ju safe. Och för att han inte ska ryka så väljer hon en tjej för att, som kommer möta en tjej. Då är båda de safe. Jag har sagt till henne att jag inte vill veta vem hon väljer. För jag vill ha pirret när det väljs. Ja, alltså jag vill också ha det här. Det kan vara jävligt farligt för henne om hon tycker om honom. För att han tycker inte om henne. På det sättet har man ju verkligen förstått. För han vill ju bara knulla mest i farmen. Alltså, ja men du vet, så fort som möjligt i farmen. Han vill ju bara sätta en massa knullrekord. Och sen vill han ju knulla sönder sig när han kom hem.